sällskap, Erik. Det är Rickard Olsson, ensam motorkör i en matta. Jag tror han kör med en Norrland. Anders Isaksson som åker i en Audi. Patrik Bergqvist i en Volvo. Marcus Nyström i sin snabba cykelväg, byggde en karambolage, förlorade första platsen. I ledning har vi Rickard Olsson från Härnösand i Gårdman. Och Marcus Nyström på en andra plats, han brukar köra riktigt fort med sina små bilar. Ulf Isaksson på en tredje plats. Fjärde platsen har vi Patrik Bergqvist och den stora Audi på en femte plats. Anders Isaksson från Åmål. Rickard Olsson passar upp ner och han vet att han kan inte köra runt mig. Rickard Olsson väljer att köra alternativspåret. Marcus Nyström sen tillbaka. Nu har vi Marcus Nyström i ledning. Rickard Olsson och Ulf Isaksson också gjort bort alternativspåret. Marcus Nyström så får han åka fritt. Lycka på avståndet som inte hinner förbi. Men kör alternativspåret här. Nu viker Marcus Nyström in i alternativspåret för att se om han hinner ut först. Han har hunnit bygga upp på fast ledning att det räcker. Det är inte mycket över men det räcker. Marcus Nyström är snackad. Han har upp på en kurva kvar i målgången. Där kan man klara det fort går det utan snackar. Första plats Marcus Nyström, Rickard Olsson från andra. Tredje plats till Ulf Isaksson. Fjärde platsen till Patrik Bergqvist som där var ihop med Anders Isaksson här i Audi.